För Västlänkens del så har arkeologin varit en stor del av projektet under hela tiden. I stora projekt så är det så att finns det arkeologiska fynd så blir det en del av projekteringen och även sen en del i den planerade produktionen. Ett exempel är etappen Kvarnberget. Där visste vi redan tidigt att vi kommer hitta arkeologiska fynd. Där finns ju den gamla masthamnen och dessutom så finns det lämningar från befästningsverken. Så därför gjorde vi etappen kortare för att kunna planera på ett bra sätt med produktion och arkeologiskt, att ta fram arkeologiska fynd.